är vi äntligen tillbaka på Air One. Alltså vi har ju varit så sugen på att göra en sån här video där ni får följa med på allt som händer här inne. Vilka produkter ska man köpa? Vilka behöver man inte köpa? Vi ska testa maten, smoothiesarna, kosttillskotten, allt ni kan tänka er. Alltså jag är så jäkla pepp på det. Är du pepp? Jag är så pepp. Du är pepp. Okej, vi kör! In och bara gå nös. Alltså, nu är vi ju här inne på Air One och det börjar ju med att man går in, det finns blommor, det finns typ så här färdig mat, de står i ett kök. Både varmt och kallt, de har sushibar. Ja, exakt. Alltså, de gör ju massa mat till en och så vidare. Det är en stor smoothiebar där det finns massa olika smoothies. Det är de som de är svinkända för, med Hailey Bieber, Matilda Järf har gjort en. Men sen så kommer man då till kosttillskotten. Det är ju en väldigt stor del i mitt liv, som ni vet. Så jag tänker att vi ska ta oss en tur. Jag ska berätta vad jag brukar köpa. Jag har även fått lite tips av några andra. Så att vi går igenom lite steg för steg på hela butiken. Här börjar man ju då och någonting som har blivit väldigt stort är ju Cimos. Vi kommer se det sen, deras blöta Cimos typ. Men här nu har de kommit med gummies. Det här ska ju vara så hälsosamt, näringsrikt, ni ser. Det finns liksom Cimos gel, gummies, tabletter, allt möjligt här. De har till och med tabletter med Irish Cimos. De har ju sitt eget märke, vilket är väldigt trevligt. Här har de ju även Moonjuice. Jag var ju på deras riktiga butik liksom, där de bara har Moonjuice. Men här har de hela sortimentet, så här kan man hitta alla de här. Man kan även hitta såna här små, så att man kan börja köpa dem i såna här små, vilket är väldigt trevligt. Sen hittar vi då ett stort utbud av olika Calm Gummies. Det är deras egna kosttillskott som finns i alla möjliga olika. Sen har vi även såna här Magnesium Blend som man kan blanda i sina smoothies och så vidare. Det är väldigt trevligt. Men Cimos gäller någonting jag verkligen tycker ni ska kolla in. Om ni kommer här borta, här är deras egna märke. Det finns badsalt. Ljusen är jättepopulära att köpa. Väldigt goda dofter. Finns även ett märke som heter Salt and Stone med massa härliga grejer här borta. Vad är det här för läskigt? Dirty Girl, Blue Moon. Va? Vad är det här? Handcrafted on the farm, raw goat milk. Men gud, den luktar jättegott. Det är alltså en handtvål som heter... Men vi kan inte ha en tvål. Dirty Girl. Det är väldigt roligt för de har ju dels sitt eget varumärke, men de har också massa andra. Till exempel här, Milk and Honey, Halo. Men här ser ni blandning av deras eget. Det här har jag köpt jättemycket förut, som också är som magnesiumsalt. Så man har en bra mix av produkter. Här är ju såna här typ shots som man kan köpa i såna här. Så att det är liksom liquid här i. Finns från deras egna märke, finns också från andra varumärken. Men den här är rätt rolig. Tar man liksom sin C-vitamin-shot, recovery-shot och så vidare. Men sen har de ju också såklart massa olika C-vitaminer. De har hur mycket som helst. De delar ju in det väldigt mycket. Så här har de liksom B12, B-vitaminer, C-vitaminer. Allt som gör en pigg, det är här. Och sen har de ju liksom allt som gör en trött någon annanstans. Så det är väldigt bra så jag kan fokusera liksom. Så jag tänker att vi tar en liten sån shot. De har ju även hudvård, hårvård, kroppsvård. Väldigt så här clean beauty, det är deras grej. Rahua till exempel, som är clean beauty hårmärke, har de. Så här kan man hitta massa roliga sådana varumärken. Oj, kul! Deo wipes. För gym, jobbet, väskan, i bilen. Så kan man köpa sådana deo wipes. Powder for hair and body. Alltså som ett torrschampo då. Ja. Dry shampoo och body powder. När man svettas kan man ta lite body powder. Den här har jag hört ska vara skitgod, de här Salt and Stone. De har just kommit till Sverige. Mm. Luktar väldigt fräscht. En sjuk grej, det är att det finns typ ingen sån här, ni vet, vatten, krämrulldeo, ni vet, när det är en sån rull. Utan allt är ju såna här hårda och jag tycker det är så obehagligt för att det är så torrt. Jag älskar de här blöta. Men det finns typ ingenting. Karo sa... Hon hade hittat en liksom på Target som var en sån blöt. Men annars är det mycket de här torra. Här bakom så har vi också, de har mycket från Alo och mycket med blandade. De här brukar jag köpa hemma i Sverige till exempel. Men kolla här då. Vad är det här? Grass-fed liver. Alltså är det beef liver. Det är som lever till skott. Vad härligt. Elektrolyter, det är också någonting som de ligger om varmt om hjärtat tror jag, för det är överallt. Men det är för barn. Jo, exakt, det här är en barnavdelning, men Cure finns även för vuxna.
Det finns massa olika, men kolla här finns det massa för kids. Men gud, det här kanske jag ska ha. Har du sett? Hallå, när man har ont i halsen så är det en lollipop. Så kan man suga på den när man har ont i halsen istället för halstablett. Gott. De älskar ju gummies också, det vet ni ju. Och här har vi då någonting som heter Daily Sex Gummies. Super Mush. Vad tror du om de här klippa? Vad sa du? Är det någonting du vill ha? Vad är det för något? Daily Sex Gummies. Strawberry and champagne. Från det här märket köpte vi från förra gången. Ja, jag vet. De har ju såna svampar. En stor grej är ju CMOS och svampar. Men vadå? Blir man... Adaptogena. Vad är det? Blir man kåt eller vad är det för som är... Ingen aning. Du kan ju fråga personalen. Let's get it on and ignite the party in your pants. What night party in your pants? Let's get it on and ignite a party in your pants. Whenever you're in the mood. Men så grova här. Ja, men den här känns ju. Du ska ha den? Ja, det är pinsamt. Jag går inte runt med den här. Ja, men jag kan ta den i grönsaks... Nej. Det känns morötter och sexsvampar, vet du. Det är det som är... Det här har blivit en stor grej hemma också. Jag gör tungskraper. Det här finns hemma i Sverige nu. De här är skitbra. Den här tungskrapan och de här... Kan vi inte testa? De har ju en massa coola tandkrämer. De här finns hemma i Sverige. Alltså just den här finns i Sverige, så den behöver vi inte. Såklart du visste det. Ja. Ja. Så att här finns massa olika för munnen. Munskölj och så vidare. Nu kommer vi till CMOSen här. Nu kommer vi till mina grejer! Alltså probiotic, det är ju jättebra för magen. De här köpte jag alltid förut när jag var i USA. Just de här, som är probiotika för kvinnor. Men här finns de i kylen, för de ska ju vara kylda. Så det finns drycker som man kan dricka. Det finns tabletter och sen så finns det, tror jag, shots här uppe. Så att man har någonting som är bra för magen hela tiden. I Hailey Bieber smoothien så är det ju CMOS gel. Och när vi skulle återskapa det hemma så fick jag köpa med mig ett pulver för att jag kunde inte ta hem det här. Men det här är ju då den riktiga. Så det är ju typ som ja, men CMOS i någon vätska som finns här. Det här är allt jag vill ha. Jag vill köpa det här för det ska vara underverk för kroppen. Jag såg en svensk sida som kanske har något liknande. Så jag ska göra research på det när jag kommer hem. Men den här ska vi ha. Den liksom... blåa är cool färg på. Okay, ska... Nej, men alltså, om vi ska göra en smoothie så vill man ju att den ska vara lite colorful. Ska jag käka den där? Japp. Yep. In i munnen. Hur smakar det? Inte gott. Men beskriv då. Åh! Kemiskt giggamoja. Då ska vi ta en sån liten då. De är ju inte billiga, det ska ni veta. Nej, men nu är det content. Nu får vi göra det för det, ja, för the gram. Det är Amerikas dyraste mataffär. 100% av det. Så att gå in. Men om du köper små, då kan du ju ta två olika. Nej, kan de testa? Kostar ju typ lika mycket som de stora. Men ska man testa också en liten CMOS gel i en sån här gel? Ser ni? Finns det en liten sån gel? Det finns Glow Gummies. Trevligt. Kolla, här finns det olika for your skin, for soreness, immunity, liver. Och här är alla de här... Vad heter det? Magnesium, C-vitamin. Det här är allt undrar vad det här är. Glutamin. Det där har man i träningssammanhang. Det har man ju i tränings... Jo, men det måste ju vara något så här... Vad heter sånt? Man tar kosttillskott. Jag vill säga att det är protein. Men det tror inte jag. Nej, för det är vassel och kasselprotein. Vi måste googla. Glutamin är den vanligaste aminosyran i kroppen och har många viktiga funktioner. Som att ge energi och hålla tarmfloran aktiv. Här är pollen på burk. Ja, bipollen. Vet du hur gott det där är att äta på typ acai bowls och sånt? Det är jättetrevligt. Men så kan vi köpa det. Mm. Mm. Det är jättegott att lägga över och det är också väldigt bra. Här var vi liksom diapers och rengöring och annat. Men allting är väldigt clean här så då vet man att liksom hand soap det är utan kemikalier och så vidare. Här har vi då hyllan med vatten och proteinträningsgrejer. Så här har vi då deras egna proteinpulver som är plant-based såklart. Väldigt trevliga. Jag tror jag vill ha en sån här. Jag har letat efter ett bra plant-based. Undrar vilken vi ska ta. Vanilj, choklad eller... Men ta en flavor för då kan man stoppa i det man vill ha istället. Det är sant. Vi tar en sån. Lite olika proteinpulver. Lite portionsförpackade proteinpulver här uppe i olika smaker. Matcha-kollagen. Vanilj-kollagen. Den här köpte vi sist. För det här är den som är i Hailey Bieber smoothien. Så det är ett kollagenpeptid med vaniljsmak. Så den köpte vi när vi skulle återskapa Haileys. De här finns ju i Sverige. Nu är det marketing igen, för nu är det så beauty cocktail.
Det här vill man ju ha. En liten beauty cocktail. Och lite shiny bag också. Så du bara, oh, trevligt. Men alltså, varför är det så kul? Det är ju säkert, det är vanligt kollagen. Det är som att köpa vad som helst annat här och blanda i. Men Elo, i Sverige, hade jag aldrig fått sätta en, liksom ett martiniglas? Och, att nej, ser liksom nej, lite nej. Men då tänker jag så här, åh vad kul, det här ska jag ju ta. Kollagen. Men nu är vi ju i USA så vi får ju palla för det här. Är någon, liksom. Det känns som att hon är någon så här trädkramar specialist. Liksom. Mm. Men vill ni veta vad den här kostar? $78. Alltså 800 spänn för lite beauty cocktail. Ja, ja, men man kan ju dricka det i ett snyggt glas. Får man med glaset, det undrar jag. Här, det är ingen glas på den här, $30. Mm, men alltså, hur kan den vara så dyr? Vad är det i den? Det är då elektrolyter, kollagen, BCAA, probiotika, antioxidanter. Men kan den vara så bra? Det är kämpigt att ställa ifrån den, det ska ni veta. Hela den här är olika gröna pulver, spirulina. Men här är ganska spännande. De har alltså en hel vägg med vatten. Det är också bara USA. Liquid death. Murder your thirst. Om dödskalle. Den här tycker jag är så fin. Men det är så 50 kronor för vatten och en flaska. Då ska man verkligen vilja ha den här flaskan då. Nej, det är där barnen ju dricker i den här Adam Sandler-filmen. Att de bara, we only drink vasswater. Ja, såklart. Men här finns allt vatten ni kan tänka er. De här har jag också fått någonstans. Kaffehörnan, och då är det ju såklart massa olika kaffemärken. Men det här är lite kul. Mushroom coffee, det köpte vi ju sist. Det här är med massa adaptogener, ska vara jättebra för kroppen, för liksom huvudet och allting. Finns i såna här sachéer eller i såna här burkar. Annars är det väldigt mycket olika kaffesorter överallt här, så du kan få allt möjligt. Vad har vi här då? Här har vi olika tesorter. Här har vi den här som jag såg på Moonjuice. Varm choklad med sextast och spiritast och kollagen i. Sleeptime superlatte. Golden superlatte. Kolla, hade det funnits hemma, då hade inte jag börjat laga mat varje vecka till Aston. Här finns Nej, ju. Men också priset därefter såklart. Det är han ju värd. Det här är så hemlagad hundmat bredvid. Så fortsätter det här med massa olika teer. Alltså väldigt fina teer måste jag säga. Matcha, olika bra matchalatte. Och vad har vi här då? Här har de sin jerky som de älskar. Ja, just det. De älskar de här jerky-grejerna. Fish sticks, fy verkligen. Sweet potato fries. Jo, det här måste vara för husdjur. Åh gud, jag tänkte att det var så jävla äckligt. Men du, här är ju bra för Aston. Han äter ju de här sweet potato. Kolla vad bra, hade man inte behövt göra till honom. Kolla, bacon biscuits. Very good. Vad roligt att de har liksom en hel för hundar. Vad tror du Aston hade gillat här? Jättebra. Nu går vi vidare och kollar på riktiga sakeris. Jag tror jag har hittat, Jenny Hammar har tipsat om en yoghurt som ska vara otrolig. Och det är den här, men hon köper någon som är med jordgubb, så vi måste fråga dem sen om den finns. Hon säger att det är den sjukaste yoghurten. Precis, 160 kronor för en yoghurt. Så jag hoppas verkligen att den är god. Men jag skulle verkligen vilja smaka den där jordgubb, för det är den hon säger är sinnessjuk och som hon håller bort från barnen. Whipped coconut cream, gott. Alltså det är bara färdigt. Här är också coconut yoghurt. Här är någon choklad med coconut. Kolla alla de här yoghurterna med olika smaker. Här är en annan grej som är så lyxigt. Det är liksom, här är biscottis för 100 kronor. Man kan ju baka dem här själv eller köpa i en plastförpackning. Då tycker man det är kul att det kommer i en glasförpackning här. Varför är det så kul? Det är kul. Man är galen. Man har skador i hjärnan. Här har vi då mjölk, fast inte mjölk. Här har vi, det är väl mandel, det är havre, allt möjligt. Så de har ju så mycket olika såna här. Bakom dig, Elin, där finner du riktig mjölk och riktig grädde och så vidare. Men annars har de ju väldigt mycket andra grejer som coconut och så vidare. Här har vi då massa olika flingor. De här var ju gulliga. Kolla nu. Oj, kolla så. Men det här är väl så hälsosamma. Oh, sorry. Mycket är ju sånt i alla fall. Här har de liksom massa olika färdiga såna här oatmeal, vad heter det på svenska? Grös. Yeah. Det finns ju också deras egna såklart jordnötssmör, mandelsmör. Hela den här längan är bara med massa olika sådana. Men det här är ju också jävligt kul att de har så mycket olika öler. Jag har ingen aning om alltså, vilka som är goa. Vi tar de som ser roliga. Squirrelen här, den här är ju given. Oj, passa, det är fyrpack. Dusty Bowl, den vill man ju testa. Men gud, du tar fula verkligen.
Vadå, men kan inte du välja några? Det ser ut som raggaröl. Vadå raggaröl? Ja, men det såg ut som det. Är du säker att det där var öl, eller? Ja. Så olika roliga pastor. Kolla hela vägen bort här. Och här kan man ju köpa så mycket färdiga så här, tomatsåser och sånt. Här behöver man ju aldrig göra någonting. Då köper man bara en sån här färdig, blandar med pastan. Eller så man men jag tror att de här kan vara ganska bra. Det är så här, no added sugar. Ja, säkert. Italienska alltså, tomater. Det är ju pissdyrt. Det måste vi ju liksom, det måste vi ju säga. Ja, men jag tror inte man går hit för att det ska vara billigt. Nej. Man vill ju hitta konstiga och speciella ja, saker. Ja, exakt. Man går ju inte hit och så veckohandlar. Absolut inte. Kolla här då. Alla deras kryddor. Shamanramen. Är det då en liten shaman som har gjort något mystiskt med den här? Ja, kolla här. Adaptogen superfood ramen. Finns i olika smaker. Vet ni vad jag också såg här? Hur sjukt, kolla här. Ris med 5 kalorier. Vad är det för ris liksom? Vad smakar det då? Vatten? Nu är vi i USA och när man grillar i USA då grillar man ju tomahawk steaks. Sån här bjuder jag på ikväll. Kul va? Det blir väldigt här, grabbigt nu. Köper öl, kött, men ja. Men alltså förlåt, kom till mig här sen. Almond butter filled snacks. Oh ser my ni? God, oh my god, oh my god. Ser du? Oh my god. Hur trevlig. Pumpkin puree, massa olika sötningsmedel. Vi har ju såklart med coconut milk. Här har vi så att man kan göra färdiga kakor och sånt som såklart är utan socker och allt sånt. Massa olika, kolla här. Almond, banana, muffin bread. Men kan vi inte köpa så vi kan baka alltså, pancakes hemma? Det vore men jag skulle vilja typ göra såna här, men jag orkar liksom inte. Det här vore jättekul att testa om det är bra liksom. Ja, exakt. Är det du som bakar? Ja, men jag bakar. Du bakar? Jag bakar. Gör du det? Ja. Okej, men då gör vi det. Vi behöver bara ägg. Men nu gör vi det för att testa, okej? Okay? Så ni inte behöver köpa de här dyra grejerna. Utan ni kan njuta och kolla på den här videon istället. Kolla, så är det någon jäkla pulver. Så du kan använda det här istället för ägg. Du är sjuk, Krippa. Vad? Kolla här. Istället för ägg så använder man den här. Till bakning och allting. Jag föredrar nog att vi kör riktiga ägg. Men jag tyckte det var kul, okej? Okay? Emily, jag öppnar också och kollar så att alla äggen är hela. Just det. Men alla är alltid hela, man behöver inte kolla. Här är det då massa färdiga såna här. Om man inte orkar knåda dem hemma själv och lägga in i ugnen så kan man köpa för 130 kronor om man vill. Och sen har de en massa roliga snacks. Kolla här nere. De har massa nötter här såklart. Hela den här med nötter. Har de här, kolla. Massa olika frukter, torkade frukter. Alltså mycket popcorn alltså. Men de här känns ju väldigt nyttigare. Känns inte. De känns nyttiga. Jo, exakt. Med coconut oil såklart så har de väl hoppat dem i coconut. Kolla sånt här är mycket här också. Det är nästan som sådana här för barn. Ja, sådana som liksom, majskrokar. Ja, exakt. Väldigt spännande. En hel hylla med popcorn och majskrokar. Deras egna kakor doppade i choklad, deras biscuits och sen olika, vad är det här då? Peanut butter, chocolate chip, brownie och peanut butter. Okej, här har vi massa snacks och vi har bars och grejer. Så på den här sidan ligger det bars som inte behöver kylas. Massa olika roliga grejer. Här finns det till exempel pocket latte som du lägger. Alltså hot chocolate som du bara lägger ner i mjölk eller vatten så blir det. Du har superfood cookies med banana till exempel. Lakris, massa olika grejer. Här är det sånt som behöver vara kylt. Så det är typ kakor, olika bakverk. Här har du dadlar med jordnötssmör i för 110 kronor. Det är väl kanske 10 stycken här i. Så du hade bara kunnat öppna en daddel och lagt i jordnötssmör. Men kolla på de här. Ja, veganska mini-donuts. 6 stycken. 180 spänn. 180 spänn som hittar. Här är det cinnamon rolls. Då tappar jag hela svenska ordet. Kanelbullar som är färdiga. Så att du bara öppnar upp den här och skär upp och lägger på en plåt. Det känns väldigt amerikanskt. Bara öppna upp på kavlar. Alltså väldigt. Men här borta fanns ju också någonting som jag såg sist jag var här. Som jag bara, det här skulle jag kunna gå på. Glow nuts. Så det är 1 gram socker i dem. Så därför heter de glow nuts istället för donuts. Ja, men ni ser, det finns alltså så mycket olika bars och kakor så att det är helt sjukt. Här också, massa sådana här bars som är utan massa skit, utan det är verkligen bara rena bars.
färdiga soppor. Också svindyrt, men alltså... Men nice. Alltså hur nice att bara köpa en sån här, värma upp hemma. Kolla här, här har de pesto färdig. Massa pizzasås. Olika sån här. Ja, bolognese, green meat sauce. Det här var nice. Alltså hur mycket som helst hela vägen bort här med olika såna här goda grejer. A chicken noodle. Ja, pizzasås, ja, som du sa. Medical skin food. Här är någon barbecue-sås, men här är ju någon honey. Den här är den nice. Låter jättegott. Kolla här då. Crunchy garlic chili oil. Det är ju supergott. Vi testar en sån här. Sån här har jag alltid hemma. Och så har de massa sån här coconut aminos. Och sen har de väl soja, klart kokosolja. Massa olika såna grejer. Och här har ju hot sauce som de alltid men exakt. Älskar. Kolla här har de sina egna chilisåser, sina egna hot sauces. Med lite picklade grejer. Det här är alltid nice. Ja, kolla här, vad kul. Här har de ju också picklat olika grejer. De har oliver, men de har jalapenos, olika sånt gott. Taco kväll tar man bara. Ja, det är sås och morötter uppskurna redan. Zucchini pasta som de har gjort här. Allt är liksom uppskuret, klart. Man har liksom... De är duktiga på att det känns väldigt lyxigt. Här har de detox-dressing, chipotle-dressing. Massa goda. Vegan ranch. Här har de gjort sin egna guacamole. Endast 125 kronor. Kolla här, här kan du bara dricka direkt också. Sugröret är med. Här har de sina egna märken. De här har vi redan sett. Det är Simos i olika former. Det är kosttillskott, proteinpulver. Sen kommer ju hela de här lemmeprodukterna. De här fanns ju även på Target, men här finns alla dem. Det här är gummies och det här är tabletter. De jag tycker har funkat bäst är Sleep, de som har melatonin i sig och magnesium. Och sen även den här Focus, den tycker jag också är väldigt bra med Lion's Mane, B12 och så vidare. Men här tycker jag ändå att man blir uppiggad. Och med den här 100% att man sover. För att det är, om du tar 2 är det 10 milligram melatonin. Så att, usch! Då blir man knocked out. Jag skulle säga att det som är mest populärt här är ju svamparna, melatoninet. Här har vi en hel hylla med bara melatonin. Olika daily sleep gummies, mushroom. Men det är väl CMOS-gällen, eller CMOS överlag. Och sen är det melatoninet, det är de här svamparna. Det är mycket elektrolyter, det är väl men, det men som de är har liksom... ju också väldigt mycket märken. Så att de har ju liksom det bästa av allt. Ja. Så vill man ha något speciellt så hittar man något. Ashwagandha är ju väldigt mycket saker här. Här och allting är ju typ gummies. Här har du ju Moon Juice. De här också, Super You, som är från Moon Juice. Så allting är kul för att det är indelat i de här hyllorna. Så här är chill. Så här är allting för att bli lite så chill. Här var att sova. Så då hittar vi allt det här igen. Och vi hittar även de här plåstrarna till exempel. Nu är det smoothies som vi ska smaka. Klippa vill ha en burgare. Jag ska berätta för er vad det här kostar också. 90 kronor kostar burgaren. Den är liksom mini. Den är miniatyr. Det här kostar 300 kronor. Men det här frågade jag nu honom. Vad är de 3 mest populära grejerna? Och det var de här mac and cheese, buffalo cauliflower och kycklingen. Och sen hans burgare där. Och så har vi då här. Hade vi den här Malibu Mango. Jag frågade också vilka 3 som var mest populär. Det var Hailey Bieber, sen var det Mango Smoothie, Malibu Mango och sen var den här Cloud. Men den i våran vlogg smakade vi, så den har vi redan smakat. Så därför tog vi Katy Perry, jag har gjort den ny nu. Så att då ska vi smaka den. Och det jag ville säga då, jag har redan sagt vad det kostade. Det var också att han frågade om jag ville ha dem här. Foamy Gummy Bears fick jag på köpet. Det kan jag väl tycka är med all rätt efter... Det hutlösa priset. De här äter man med händerna. I don't know. Maybe. Men då, det är ju som en kycklingvinge fast den är vegetarisk. Det är det de har gjort. Okej, kycklingvinge men vegetarisk. Skål då. Jävligt cool. En lite spice också. Mm. Fy fan, vad god. Det här måste vi göra hemma. Men hur har de gjort dem? För de är helt så
Nej, alltså de har ju använt typ samma krydda som det är på en kycklingvinge då, som har liksom gjort det på. För de är så här krispig. Mm. Vad man har på? Krispig men ändå, Nej, 10 av 10. Sen, ska vi testa mac and cheese eller? Var det det var? Ja, det sa han var en av de mest populära. Medioker. Alltså det. Lite överkokt, lite dålig smak. Det är någon så här vegansk ost. Nej, alltså man har ätit mycket godare mac and cheese. För 100 spänn rutan så jag hade inte. Alltså absolut, nu ska jag ta en smak av den här. Är det också vegansk låtsas eller är det riktigt kyckligt? Nej, det är riktigt kyckligt. Men god. Men alltså, det var ju bara den som var wow. Mm. Alltså för att vara en mini-hamburgare så är den ju väldigt stor. Ja. Det är mycket kött. Det är dubbelt kött. Ja. Riktigt, riktigt bra. Karamelliserad lök. Så här krämsås. Jag tror vi smakar den här. Bättre än In-N-Out. Nej, det är nära. Vi har Hailey Bieber, vi har Katy Perry. Och vi har Malibu Mango Smoothie. De här två, den blåa, det är de mest sålda. Ja, men den blåa och den har vi ju testat. Jag frågade och de hade inte Matilda Järf tyvärr. De hade inte kvar den längre. Jävla god var. Var den? Den här var mycket godare än vad Bieber säger. Den är fruktig men ändå lite söt. Men inte så här sockersöt. Den är liksom... Vad är det för smak? Det måste vara mango i den där också. Jag tror att jag läste apelsin där inne. Kan det stämma? Ja, apelsin ni garanterat i. Men det är någonting som är lite mer åt söta hållet. Oj, vad jättegod. Ge till Elin, hon är bättre på sånt. Det känns nästan lite peach typ. Mm, skulle kunna vara peach. Oj, inte ens en kommentar. Jag kan verkligen fatta att personer tycker att den är god. Men du är inte en av dem. Hade inte valt den själv. Smaka. Jättegod. Ja, men är god, men det är liksom... Men vadå? Det är så här en smoothie ska smaka. Den var ju inte god med tanke på att man dricker typ halva. Oj, slut. Nej, alltså så här. Det är en skitgod smoothie. Gillar man kokos och mango, så ja, det är ju en drömsmoothie då. Det är bara något med den där Hailey som jag gillar, att det är så mycket olika smaker. Fruktig smoothie. Fruktig. Sen om den kostar smoothie. 300 spänn så vet jag inte. 200. Okej, bra. Så att jag skulle inte säga att jag kanske tycker att den är värd $19 sådär. Men den här tycker jag nästan är det.